Ja, Micke, hur känns det nu? Oj, har jag lite uppvärmning med att gästspela också? Ja. Nej, men det är så svett. Svett? Ja. Var det första gången du har gästspelat? Nej, jag har gästspelat jag och Strömmar själv förut, så att ja. Det funkar rätt bra. Ja. Men nu är du uppvärmd. Ja, nu känner man sig uppvärmd. Och redo. Fantastiskt. 12 år med bandet. 12 år med bandet. Vi är på residenset. Jönköping. Jönköping. 2018. 2018. Och vi spar inte på krutet ikväll. Nej, baskar man inte. Det här är bara uppvärmning här. Ja, jag har peppat och peppat Brian Holand. Ja. Liksom, ja. Och vad gör du nu då? Ja, nu ska jag vara redo för att gå in och köra första låten. Ja, du står här backstage nu. Ja, det är backstage där. Ja. Yes. Det är den du började. Ja, jag har inte låt. Ska vi kanske gå in och kolla vad som händer. Hey man. To darkness, I won't be afraid.
don't care.